Det går mycket snabbare att bara täta när man ska göra grejer. Men det tar ett tag innan man är. Vad vill du? Mm. Vi kan flyga hämta den här vad vi vill. Kan vi göra? Vad sa du? Vi kör. Vi kan ju hämta helgen och göra vad vi vill egentligen. Eller så får vi hoppa. Ja, vi kan ju loota där och så tar vi helikoptern. Ja, exakt. Så kan vi köra på fan vi vill. Ja, gör det. Vem tar helikoptern? Jag kan jobba heller. Ja. Ska jag hoppa då? Ja. Komma upp där. Dör du på vägen? Kolla nu. Nej, där bort. Där bort kan alltid vara en låda. Det är ingen som hoppar på dem. Det är ingenting. Ska jag ta det där? Hoppa. Men hoppa nu till orange trots. Okej, jag tar orange. Vi behöver inte be Albi, bara flytta direkt. Svårt tag. Precis. Alla dör på fyra olika ställen. Jag kunde inte hämta helikopter för jag hade bytt contextual tap och var inne i fyrkanten. Det lät inte. Vill ju bara att man trycker nu. Här när man lootar är det jävligt smidigt med contextual. De hoppar av tåget precis, ni är beredda för att jag kommer upp från sidan istället. Va? Just hoppa. Ni kan hoppa av från tåget precis. Mot oss eller? Jag vet inte vad de rörde sig, de hoppar bakom full. Ja, de är kvar. Är på tåget. RPG out! Här har de hoppat på igen. En är down. Any flash? Still here. Still standing. Can I kill down? Have eyes on. Ska vi jaga dem helt upp, man då? Någon har lite extra ammo. Oj, jävlar. Backa. Ja, jag har 0-0. Ja, då skiter det. Skiter det. Full bort, vad vill jag hämta? Hur kan jag få en kill? Där ligger den. Där nere. Det ligger en snubba. Ja, tack, nu fick jag den. Ska vi ta helgen då? Jag flyger inte. Strap in. I'm pilot. Markera. Alltså vi kan flyga ner nytt. Flyga in, men det är ont om tid. Jag vet inte fan vi hinner. Vi kan flyga lander också. Ja, vi kan vara vad vi vill. Vi har ju... Det är helikoptern otagen, eller inte rörd. Ja, men flyg på den. Flyg hit då. Flyg på det. Är du sluta skjuta på mig? Jag har ingenting. Jag har 0-0. Try that again. I'll kill you myself. Det är folk där nu. Det är bilar. Eller tog den? Nej, de tog helikoptern. I'm on the fire! Jag vet inte vem det skjuter på. Ja, det är lootat här. Det är lootat. Jag har flytt vidare. Det här nu. Jag sniperar där nu. Kom igen. Vi drar. Vem är det som utgör? Det är Kristoffer. Men vi har inte så mycket... Vi har inte så mycket helikopter på den. Nej, jag har inte hänt någonting. Kan man kasta helikopter på den? Alla skjuter på oss, känns det. Vad ska vi landa då? Ingen annan. Labber. Ja. Dimman kommer ut så vi har inte mycket tid. Där skjuts också vi. Fan. Vi måste fixa den. Ja, låta snabbt. Helikopter sprängs. Fan.
Ja, men spännande. Den är bil bakom oss. Den är bil bakom oss. Bil bakom oss? Ja, så att vi kan ta... Hugga ditt vapen nu. Ja, yes. ta bilen. Marking LMG. Jag är full av dem. Är det någon som har plåt eller? I can drive. Jag har bara den en till extra automation. Ja, nu, vi måste dra. Imma kommer. Jag kan inte köra bilen på så här. Det är jag, då är det Kör hit upp dit. Vänder mark. Ja, vi hinner. I loot that. Marking waypoint. Set this way. Spotted some cash. Perfect. Här kommer lite the money. Det känns som att jag kommer bli top fully loaded. Alltså. Friendly loadout drop on the way. Vi lärar mig den här jävla... Tack nu. Fast skulle jag tydligen hålla inne. Jag är beredd lådor som går in. Ja, jag har fullt. Det är det fullt. Någon som kör väl lite ammo? Ja, det är inte säkert. Vi är helt bank allihopa. Ja, jag droppar... Ha? 20. Jag har 90 kvar. Jag släpper också, men jag... Ring. Åh oh, jävlar, skickar vi. I'm trying. That's mine. Jag vet inte om vi kommer ut här, vad är det? Det är redan ut här. That thing's mine. Got a loadout drop in there. Det är bara att kolla ut här. Kom igen, Ken. Nej, det är spilt. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ja, så här, jag visste. Bilen knuffar mig. Det var nära att jag fick en sån. Jag överkörde bilen. Vi promenerar, eller vad vill vi göra? Ja, vi har inte. Det är ingen. Den lastbilen, den ska inte stå där, va? Det är inte en lastbilsplats. Nej, men den är inte färgad. Du här är... Boys, är det någon som har sniper som inte använder? Nej, men jag kan få en då. Ja, noll extra. Ja, jag har lagt 16 där. Ja, ja, tack. Fullt krig i det brud. Found a submachine gun. Jag ser det. Ja. Någon som behöver SMG på. Jag tänker kan man inte ta. Ja. Behöver du SMG, sa du? Nej, jag har om du behöver. Jag har också. Plates hade varit skönt. Ja, den är grejen i vägen som man inte kan ta sån här. Ja, den är riktigt bra mot som tar. Den står ju olupad ut. Moving position. Ja, jag springer med bolag. Nej, jag lupar. We're losing ground! Ja, en slut. Vi hör där krig.
Ja, det är typ här borta. Marking ja, waypoint. Bort. Oh, har ju lootat. In, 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 in. Det är lite grejer. Det är taket, va? Är det taket den är på? Ja, på taket. Oh, jag fick en plate. En. Mid-cal here. Stand for us. Du har ingen plate, va? Large caliber. Jag har två extra plates nu och jag har cash, så vi kan köpa plate. Handgun. Mid-caliber rounds located. Har du två kameror där bort? Jag har i mitt hus här. Och jag har 4,500. Ja, köp ammo och plate då. Köp plate. Köp ammo eller plate då. Mid-caliber here. Mid-caliber here. Yes. Armor located. Jag köper armor-låda. Har vi lådet här precis? Eller hade vi inte det? Här uppe ligger grejer. Ska jag ta recon och se om vi får en... Ja, why not? Proceed to the marked location to secure the area. Hade vi med sniper uppe eller? Ligger... Det är som spricker ut då. Nej. Här är folk, här folk kommer upp här. Marking waypoint. Jag såg prickar. Ja, exakt. Det måste vi sikta dem mot. Bakom stora huset. Enemy team is tracking your position. Klart. Jag går upp på berget här och kollar. Garagen. Är de med i garagen? Jag blev väldigt glad, jag bara skulle precis säga, fan jag har hittat så tre plöter, tre armor. Kolla på dem. Bakom och framför grafen. De var framför grafen. Eyes on shooter. Jag var så jävla glad precis. Jag vet inte om de kommer upp till mig. Han är inte i sista grafet, sista grafet. Sista grafet. Vänta. Har det garaget? Den är blå. Yeah. Kommer in ett här. Jag tror att det är här borta vid blåa. Nu kommer in grabbar. Var det wipe? Japp. Yeah. Jag har sprungit hela vägen upp på taket i honom. Japp. Japp. Jag tar höjd. Jag har två plott. Jag tar gärna. Jag tar gärna in också. Här kan jag släppa mina två, eller jag kan släppa två till någon annan släpp. Jävlar vad du skrämmer mig där med det. Jag bara såg din dimma, eller din skugga i marken. Armor located. Ska vi gå på reconen eller ska vi gå in? Vi kan väl gå på reconen. Coordinates marked. Det är inte så att vi har någonting att förlora just nu. Gas is moving in. New safe zone located. Det är väl allting vi kan få. Jag har gjort noll i damage. Här brukar inte vara jätte... Kom hit, Zelda, och ge mig tur. Ska vi ta reconen? Får vi lite cash? Fan, jag borde gå in cash. Ja, mycket pengar. Vi har inte haft någon buy station. Vi kör alla fyra samtidigt så går det snabbt. Ja, till min låg. Jag sagt, jag har gått med cash men vi har ingen buy station. Annars har ni gett. Fates allt möjligt. Fäffan är den där. Recon intel secured. Solid work. Den är medical syringe. Vad gör den? Det är bara om du har lite liv. Ja. Jag kan plocka upp dem så länge. Så. Vad har ni i plats nu? Jag har en satchel. En. Satchel. Jag har en. Jag har ingen extra. Du har en extra. Jag har ingen extra. Ja. No extra. Ja. Jag har en extra. You evaded the enemy track. Ja. Good work. Två extra. Ta den nu. Jag har en extra. Jag har tre extra. Ja. Så
Tänk på en med i fällan nu. Ja, vi behöver nog röra oss, boys. Ja, det behöver vi. Då har den bant in på vägen. Ja. Ja. Eller ska vi ta oss på lunget? Den är på plats. Okej, vi behöver ta... Vi behöver ta det här stället eller det här stället. Vendor mark, coordinates marked. Jäveln är ju risk att vi bara... Det vi menar är den bakgrunden. Eller ska vi bara gå för att hålla oss i cirkelkanten härifrån? Det kommer en särskild till här. Jag har 8 lax. Så att... Boys, ska vi hålla oss i cirkelkanten bara eller ska vi ta oss in... Next objective location. Försöka köra high ground. Utländen så borde vi... Contract updated. New objective identified. Ja, sista är här fan. Det har ju hänt. Det är precis på satchel och vi har... Ammo är inne. ...pengar här precis. Mid caliber rounds located. Jag har 5 plates. Ja, jag har 4. Jag har 2. Det här är lådan här bredvid oss. Contract complete. All supply box slogan. One caliber. Armor located. Jag tar den. Vad skulle ingen ha satchelen eller? Det är den första filmen. Jag har ju en. Men jag... Anyone use body armor? Full med jag har en. Nu har vi cash. Skulle vi inte ha fått honom? Folk, nej. Vi sticker upp och försöker ta den. Kör väl ett first cluster inför sista ringen. Ja. Där vid bilen, eller? Jag kan garantera att det är folk på berget här. Ja, klart. Jag har gjort noll damage. Jag vet inte om jag har någonting att förlora på att dö en gång till. Jag tar långa vägar här. Jag tror det var en... Nej, det är fängligt. Nej, ta fan. Åh, jävlar vad cash vi har. Köp self också. Jag har self. Jag köper en... Fischen. Vad ska du köpa för låda? Jag köpte munitions, så köper armor i så fall. Nej, jag har inte råd. Köpa. Men. Oh shit, jag slängde en jävla... Fuck, fuck. Jag poppar ju vid och så köper jag en till. Var är de? Där. Moving here. Nej, de är över. En är över. Spotted some cash. Där på berget. Där. Vi kan hela vägen i en lilla mark. Där folk. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Pingar du bakom? Nej, du kör den. En är down. Contact front. Men. Fucking missar. Det var en smål där inne. Ja. Understood. Spring boys, annars kommer vi fastna. Vi kan ta dem om vi springer för dem. Ta oss framåt till huset. Ooh, det står framför oss. Jag hänker ut honom också. Ja, men inte att springa. We need recon here. Ja. UAV entering the AO. Där sitter en sniper på baksidan. Måste bara över, ta ett huset. Det är det här huset som går. Waypoint marked. Det huset där eller? Nej, orange. Han är tagen. Kan du se orange? Det är den där. Ja. Perfekt. Vi är bort att alla är med liksom. Det är alltså för första chans att skjuta ner mot dem så vi... De fightas bra alltså. Ta nästa hus igen. Så har vi övervåning också. Där. Moving here. Lastbil kör... Jag går upp. Jag stannar ner. Den kör mot oss. Nej, de stack. Vem då? Folk här, det är folk här. Ska vi ta dem? Yes.
bara är här. Alltså, det är en gammal ordning. På ute. Har vi ögon på dem? Det här missar jag. Ja, där. Han är spräckt, han är spräckt, han är spräckt. Springer bort från gatan. Get this done, sharpish. You've got gas inbound. Safe zone relocating. Han är bort från gatan. Här är han. Nej. En här. Hostile maneuvering. Han är blå. Ek. You've got a loadout drop inbound. Jag har chansat. Nej, jag har fan ingen mask. Nej, jag har ingen mask heller med. I'll sleep when I'm dead. Jag vet inte fan om jag såg någon på andra banan innan. Jag är osäker. Det var någon eller det var bara... Det är väldigt smart. Det är bara... Jävlar vad de skrämde mig. Du ser att de droppar in där. Det här är från ATC. Se till om ni pushar, se till om ni pushar. Vi måste röra oss framåt. Vi har tagit ett steg framåt. Det här är loadout. Ja, det är loadout på våran loadout. De gick nu in i det blå huset här. Gjorde de det nu? Ja, det ser ut som det. Jag är inte hundra. Ja, dörren är öppen. De är där. This area has been searched. We may have company. Jag har varit fel car, så jag är den som låter. Aspekt 1. Oh, vänster om huset, vänster om huset. Alltså, vi har hus. Nej, det är hans hus. Ringen. Jag kommer gas. Yes. Throw in stun. RPG. Semi on top fire. Jag står på kanten på det blåa nu. Nej, ingen där. 40 meter, rakt till vänster, till vänster, snett vänster. De är där inne. In i detta röda huset är de. De är på andra våningen. Akta, kasta ner. Throwing grenade. Folk skjuter uppifrån. Han downar. Kontakt! Folk kommer från bakifrån, upp från berget. Tappa. Har alla plates som nu då? Ja. Plates, yes. Japp, i alla fall oklart. Jag byter fan med snabbt vapen, jag byter vapen. Vi kör Bullfrog och M13. Bör ni plåt eller? Yeah, jag har fyra. Ja. Då ber deras... Ingen kommer nog grabbar. Ska vi ta oss till första grafen här? Ja, det är folk till hög. Det borde vara folk här uppe. Make for target location. Bra sniper upp bakom oss först. Där uppe. Blåa. Lilla mokan. Ja, blåa. Ja. Blå, lämna dig min sniper bakom dig. Fan, knappt mot gatan. Jag har satt en massa gånger. Är det sen? Varför lämnar du den? För att det blev tajt här. Oj, vad fan. Två down. Ja, tömde den ena. Teamwork. En gubbe kvar. Oh shit! Jag såg fan cool rocket launch av honom. Var? Uppifrån bron. Jag har bara 60 skott kvar, boys. Jag har 60 skott kvar. Nej, nu har jag fullt. Jag tog hans vapen, jag tog hans grejer. Ta tillbaka min. De måste röra sig. Han är späckt. Down out.
Jag springer där. En är bakom garaget. Jag är bakom garaget. Det är det. Det är två skott bakom kravet. Ja. Du pushar dem. There's Mr. Crowder. Jag satt. Det är mycket bättre på dem. Titta på. Här är en. Contact. Han är höger. Två skott, fem pass. Det är två pass. Jag spräckte den ena. Live man. We are a long way from the safe zone. Ring. De måste springa. Shit. Jag har downat en. Han är där. Han är där. Jag kan lightning han. Jag har inte skott kvar. Jävla vacker boys. So fucking nice man. Alltså jag hade 38 skott på sista killen. Det är mycket V4 just nu. Tack. Och fan, vi lämnar nästan till slut, jag tänkte. Du, Kristian. Ja, det är det här. Okej. Jag tror det. Absolut. Jag kommer att köra någon själv, så det är bara ifall. Fan vad gött med den dubben alltså. Ja, den var fin. Den var riktigt fin. Jag måste kolla stansen. Då hade vi död 7, jag hade 4. Det var kul att ni två var med i alla fall.